När Meggen var fem år gammal så började hon i förskolan och träffade inte längre sin mormor så ofta. Det fick Meggen att utvecklas. Det var många människor som påpekade hennes framsteg men det var inte lika fördelaktigt för hennes mormor. Hon dog sex månader senare, galen som få. Läkarna fann ingen dödsorsak, men det ryktades att hon hade dött av ensamhet. Megan fick veta att hennes mormor hade gått bort. Men det betydde inte speciellt mycket för henne. Det var inte på grund av hennes ålder eller att hon inte brydde sig utan det var helt enkelt inte del av hur Megan uppfattade världen och verkligheten. Man kan säga att Megans värld var väldigt olik de flesta andras. Megan hade aldrig under de sex år hon levt och vad hon kunde minnas trott att folk dog. Hon visste att deras kroppar gjorde det, självklart. Hennes katt och hennes hamster hade dött och familjen hade begravt dem i små lådor i trädgården. Men det kändes som om hennes föräldrar gjorde sig till och spelade teater för hennes skull. Hon förstod redan då att hennes föräldrar inte visste något om livet efter döden. Men för Megan så fanns det ingen gräns mellan att leva eller vara död. Visst så erkände hon att hon inte hade sett alla sina djur efter att de hade dött hon hade inte sett varken kaninen Loopy eller kanariefågeln Goldie men hon hade sett sin gamla hund många gånger. Både när hon låg och sov och när hon var vaken. För Megan så var det ingen större skillnad på att sova eller vara vaken. Då hon berättade det för sin mor så fick hon sin första ordentliga tillrättavisning. Megan hade tagit för givet, så som barn gör, att alla tänker likadant som de gör. Hon hade inte väntat sig att få höra att hon var en dum liten flicka som pratade om sådan nonsens. Och det var det som var hennes problem. Hon tyckte inte att det som hon såg och uppfattade var något nonsens. Hon hade ju pratat med sin morfar i flera år. Det kunde ju omöjligt vara hennes fel att hennes mormor och mamma inte kunde se honom.